Ja, vad du är knasig! Ja, du är knasig! Ja, är det mammas bebis? Vad du är knäpp? Ska vi titta på det för något? Nej, låg inte telefonen. Ja, nej, du får inte telefonen. Du får bara titta. Vem är det? Ja, vem är det? Är det Gibson? Titta Gibson. Är det Gibson där inne? Ja, ja, jättekul. Kolla. Goddag. Oj, vad stor. Hej. Hej.